Det drar ihop sig. Ja, det gör det. Det är sista handledningsmötet det har varit nu, va? Ja. När ni tittar på det här. Den här veckan. Vi har pratat lite där med handledarna och det verkar ha gått bra. Mm, de är nöjda och tyckte det var kul. Ja. Många hade fått mycket gjort sista veckan. Ja, precis. Han har skyndat på lite på slutet och fått in mycket features och stängt de kraven man hade. Mm, mm. Och det bör ni ju nu, nu är det ju helg här. Med en liten klämdag på fredag och sådär. Så att den kanske man behöver klämma in. Och lite jobb där också kanske. Det beror lite det beror på hur man ligger till. Ja, precis. Mm. En del är säkert redan jobbat på hyfsat färdiga tror jag som kan då. Men ja, det beror på hur flitig man har varit. Mm. Nästa vecka har ni ju på er nu då att färdigställa dokumentationen. Se till att samla den här inlämningen som ni ska göra. Vi har fått lite frågor kring datum. Det togs upp på några handledarmöten här också. Och datumet är egentligen då när den här läsperioden och terminen är slut. Vilket den formellt är söndagen den 3:e. Mm. Fjärde borde det vara. Mm. Söndagen den 4 juni. Hur som helst så kommer inte varken jag eller John hinna titta på någonting här innan den 7:e. Det är helgdag. På tisdagen där, nationaldagen. På tisdagen är den, ja, precis. Ja. Mm. Så ni bör ha fått in den här dokumentationen och redovisat den på det sätt som finns beskrivet på kursens sidan senast den 6:e någon gång. Eller den 7:e klockan 8:00, för då vill vi att det är på plats. När vi kommer till jobbet där på morgonen. Men formellt sett så är det ju såklart, vi har ju ingen undervisning som sträcker sig efter terminslut. Men ni har några dagar där extra om ni behöver sammanställa. Vad är det då som ska lämnas in? Ska vi ta en kik på det? Mm, det är väl lika kanske bra så att det inte är några oklarheter där. Vi kan gå till och titta. Ni ska ju lämna en sån här, eller ja, vi kan titta på slutleveransen. Har ni ju det här beskrivet väldigt väl. Den här visionen, kravspecifikationen eller backloggen som ni kanske snarare ni har jobbat kring i era iterationsplaner, testdokumentationen. Mm. Det här bör ju vara saker som ni har kontinuerligt jobbat med. Precis, det bör ju vara på plats redan. Det är mycket möjligt att ni kan titta igenom det och rätta eventuella små buggar och sådär. Källkoden såklart, den bör ju ligga i GitHub-repot, men jag vill ändå att ni länkar den från projektets startsida. Fall det är någon som har jobbat på något annat sätt med just på egen GitHub eller något sånt där. Ni ska ha en länk till en körbar version av systemet. Det här ska, och när vi, de här sakerna som står här, det ska finnas tydligt på startsidan på er wiki. Så vi ska kunna gå in där och komma åt allting därifrån. Det ska inte vara några tveksamheter eller något missat, utan är det inte tydligt så kommer väl vi vara ganska hårda på att det funkar inte någon länk eller sådär. Mm. Då tittar vi liksom inte på det, utan det ska vara enkelt för oss också. Det är ju lätt också, har ni en webbapplikation då länkar ni till URL:en. Har man någon Java-applikation så får man ju lägga upp den liksom länka till en zip-fil eller hur det liksom. Mm. Ni får ju tänka igenom hur ska ni leverera det här till slutkund egentligen. Mm. Och det här ska liksom vara den länken som man kan hämta hem det här på. Är det som så att ni har driftsatt det här i någon Play Store eller någonting, ja men då länkar ni dit så att vi kan se det där. Mm. Eftersom, och det har vi har väl sagt det här flera gånger, men eftersom vi inte är säkert att vi har möjlighet att köra alla applikationer, så vill vi också att ni spelar in en demonstrationsfilm. Koncis, där ni visar på era features som ni har, hur den här fungerar, hur den är tänkt att fungera. Men ni kan utelämna sådana här tråkigheter som att fylla i formulär med användardata. Om det inte finns någon speciell anledning att visa det då såklart. Mm. Nej, så tänk igenom den lite att den är så att man verkligen får med det man ska och plocka bort onödigt som inte behövs, som bara fyller ut. Vi vill helst inte heller ha de där filmerna som MP4 eller någonting som vi måste ladda hem dem, utan lägga upp dem på en streamingtjänst för slagsvis YouTube. Och det kan man ju välja att göra så det syns för alla. Ja, så att den behöver ju givetvis inte vara publik, utan bara dela den olistad så kommer vi åt den och se den där. Att det finns en länk då till den i startsidan.
Postmortem, det är ju den här projektrapporterna som ni förmodligen, eller ska, ha läst igenom när projektet börjar. Men har ni inte gjort det så kan det vara dags att göra det igen. Ni har ju en lite större beskrivning om vad som ska ingå i den här då, den här slutrapporten. Och förutom ganska mycket självklarheter så det vi är väldigt intresserade av det är de positiva och negativa erfarenheterna. Alltså er förmåga att reflektera över de här veckorna som har varit. Både de positiva delarna och även då kika på ja, men vilka problem, vad skulle ni ha gjort annorlunda, hur skulle ni liksom hanterat vissa saker, vad tycker ni själva inte har fungerat. Jo, det är väl det viktigaste där, just erfarenheterna man har då. Så ta gärna lite tid så man inte bara, ja det var roligt, utan att man tänker lite djupare än så. Sen när ni har sammanställt allt det där i Wikin och känner er färdiga så mejlar ni den här listan av saker till ett dv430@nu.se. Alltså inte till våra privata adresser, utan ni tar den så vi kan hantera den vägen. Namn, användarnamn, URL:en till Wikin. Ni ska även göra en egen bedömning och betygsätta er själva här med skalan 1-5. Vad tycker ni? Hur nöjda är ni? Är det något ni är extra nöjda över? Och jag menar, i slutrapporten så är det ju givetvis bra om ni också kan framgå om det finns saker här som ni tycker är betygshöjande på olika sätt. Alltså någonting som ni har jobbat kanske lite extra med som går utöver de här basic-kraven. Jag fick en fråga där man kanske, vissa kanske har slarvat lite med timrapporteringen. Man inser nu att det saknas massa timmar fast ändå har man jobbat väldigt många timmar. Mer än vad som verkar framgå i de här tidsrapporterna. Och då är det någonting ni måste ta med i slutrapporten och på något sätt resonera kring differensen här. Varför har det blivit som det har blivit? Var kan de här timmarna ha tagit vägen? Varför syns de inte och så vidare? Så att ni så att säga för ett resonemang kring de borttappade timmarna. Är det som så att ni inte kan hitta en anledning, att ni helt enkelt kanske har lagt ner för lite tid. Då är det ju som vi har varit inne på tidigare, då kanske det är på sin plats att lägga in en sprint i sommar. Känner ni att ni inte hinner klart på grund av det här, så att nej, jag är inte färdig, då tycker jag att ni inte gör någon inlämning nu, utan då planerar ni själv en sprint till, en extra sprint utöver de här som ni har haft. Och sen gör ni en inlämning efter sommaren istället, på den deadlinen som kommer komma där. Känner ni er färdiga så gör ni ändå en inlämning. Men har ni en för stor tidsdifferens där och som ni inte riktigt kan förklara, då kommer vi kanske att behöva be er göra en extra iteration. Det beror ju också på produkten, hur mycket som har blivit gjort om vi saknar någonting där. Så jag kan inte säga något generellt hur det kommer att fungera. Nej, och sen alltså när vi examinerar så kan det ju bli så också att vi ber göra en iteration på grund av att något kanske är undermåligt. Ja, säkerhetsfel eller hål eller tydliga grejer som man har missat där också. Så det kan ju bli så med. Även om det kanske då inte är 20 timmar, men att man gör det som en kompletteringsiteration. Ja. Så se till att lämna in det här senast deadline då den 7/6 klockan 08:00. Hur hanterar vi? Vi pratade ju med handledare nu. Det är vissa av er som faktiskt inte har varit på några handledarmöten och vissa som har varit på väldigt, väldigt få handledarmöten. Och det är ju en del i kursen egentligen att vara med, och då måste man ju göra någon slags kompletteringsuppgift. För att kunna komplettera det, för vi kan ju inte bistå med handledarmöten utanför liksom kursen. Så det blir ju... Och då kommer, vi har väl diskuterat det, att det kommer bli en skrivuppgift som kommer handla egentligen om projektmodellen. Det är mångt och mycket där man då kommer få beskriva olika delar och teorin kring den och sådana saker. Så det kommer ju bli en lite mer omfattande skrivuppgift då, som så att har man struntat i att komma på handledarmöten eller inte varit på så många, så får man gör en kompletterande. Vilket de då som har varit och följt det enligt kraven inte behöver göra. Precis. Och det där kommer vi återkomma med. Och det är någonting ni kommer att arbeta med under sommaren. Och med inlämning samtidigt som det är restinlämning för de som kanske inte känner sig klara då. Håll koll på kursens webbplats så kommer det att komma upp där.
för er som lämnar in och för examination och vi upptäcker att man inte har varit på möten, så kommer man väl också få det via mail då. Men samtliga kommer att hitta den informationen på kursens webbplats, så håll koll där. Har vi någonting mer nu, Jan? Nej, vad var det? Som sagt, det har varit sista, det är avslutningsveckan. Kolla QA, att, alltså de här baskraven man har jag uppfyllt dem? Om inte, varför inte? Och lite sådana saker som kommer upp i rapporten. Annars är det väl egentligen inget. Nej. Utan det är ju bara att tacka er som har lagt ner mycket jobb här nu på den här kursen. Det ska bli väldigt spännande. Ja, det är ju alltid kul jättekul att titta igenom och se. På något sätt så är det ju lite för många sammanfattningen av året. Mm. Man kom hit för inte ens ett år sedan och kanske inte kunde någonting. Och nu ska man då kanske till och med leverera en produkt som skulle kunna användas skarpt också. Mm. Så det brukar vara jättekul kolla igenom och se. Mm. Och vi hoppas ju, alltså lite tanken med den här kursen och varför den ligger där den ligger i utbildningen är ju att vi hoppas att ni kan ta de här produkterna och fortsätta med dem på sommaren lite på egen hand. Liksom, när det inte längre är kopplat till skolan utan bara för att få underhålla programmeringen. Ja, och det är, nu tänker jag väl kanske webbapplikationer så här, men att kunna ha ett projekt under utbildningens gång som man jobbar vidare med och faktiskt drift på riktigt. Mm. Man lägger till en feature när man hinner, man rättar buggar, man kanske får, alltså det är ju en jättenyttig sak att ha och jobba lite vid sidan av. Både för det egna utvecklandet och för de erfarenheter man får av det och som vi alltid tjatar om, att kunna visa upp saker och ting är ju jättemycket värt när man väl börjar söka jobb och sådana saker. Och jag kan ju tänka mig för webbarnas del så handlar det ju om att kunna liksom utöka funktionalitet, att liksom få in nya features och sådär. Och UDM:s del så är också att bara ha en applikation som man kan driftsätta och liksom jobba med kring hela de koncepten som man jobbar med på UDM är ju perfekt att bara ha en applikation. Och ja, visst. Och, ja, beroende på vad man... Alltså, projektet har man ju alltid på GitHub. Mm. Och det kan ju vara kanske läge då för att över det till privata kontot och köra vidare där. Mm. För de här GitHub-kontorna ni har här på de organisationerna, de kommer ju, eller repositorierna på organisationen kommer ju så småningom att försvinna. Se till att göra en... Egentligen direkt när man har blivit godkänd så är det ju bra egentligen att dra ner en, i alla fall en backup på det. Och sen kanske forka det in till, eller på annat sätt få in det på sin privata GitHub som man har det där, om man vill fortsätta jobba med. Och det går att göra med både Wikin och... Wikin är ju ett eget repo. Det ingår ju inte i det vanliga repot. Utan, men det finns... jag tror jag brukar lägga upp instruktioner också om hur man gör det. Så det är bara att kika där. Mm. Jaha, vi ska ju avsluta med en intervju. Mm. Och här börjar jag och John prata om den intervjun som var tänkt att vi skulle spela in lite senare i veckan när det här inslaget spelades in. Tyvärr så blev det som så att Jonas som var tänkt att intervjuas fick förhinder. Vi har dock flyttat fram hans intervju så vi kommer att genomföra den dock efter att terminen är slut. Men vi kommer att publicera den så att ni kan ta del av den ändå. Istället för att prata med Jonas den här gången så kommer vi därför att istället sända en intervju som vi gjorde med Linda Solberg förra året, som då satt som projektledare för Nya eller Nu.se som lanserades då för ungefär ett år sedan. Så att jag hoppas att ni kan hålla till godo till den med den nu, och så får vi återkomma med Jonas senare. Hej! Hej och välkomna! Hej Linda! Hej! Hej! Vi har besök idag, det är alltid lika kul. Och idag har vi fin besök i form av Linda Solberg. Vem är du, Linda? Jag är projektledare för den nya externa webbplatsen på Linnéuniversitetet, LNUSC. Som kom upp för bara, vad är det, 2 veckor sedan? Ja, 11 mars nu. Ja. Ett ganska stort arbete, gissar jag. Det är ju både en förstudie på 8 månader och sen ett projekt på ett år drygt.
För jag tror många när man tittar på lnu.se så tänker man, ja, men det är en webbsida liksom. Det är liksom bara lite information, hur svårt kan det vara? Men om man tittar, jag föreställer mig i alla fall att just universitet är ganska lurigt i det att det finns så många intressenter från höger och vänster. Så alltså, vi har forskare, vi har lärare och det är kurser. Det finns ganska mycket information som ska ut, eller hur? Dels är det ju många målgrupper, men sen är det också många system som ska funka ihop. Så ja, just integrationerna med andra system är ju vår största nöt. Jag kan tänka mig det. Hur ser det ut? För ni har ju jobbat med detta i ganska många år. Och din roll är projektledare då, va? Och det som är intressant då för den här kursen tycker jag, det är ju... De studenter som läser den här kursen just nu, de jobbar egentligen i sina första projekt. Så därför är det jätteintressant att få se lite projektledarens roll i det här. Det blir ju ganska mycket på utbildningen att vi pratar om utveckling hela tiden och utvecklare. Men du har ju lite det här perspektivet ovanifrån att få jobba med utvecklare, men liksom också väldigt mycket gissar jag, mot kunder och sådär utåt. Så att vi tänkte väl att vi ska prata lite om det idag. Det är min plan. Sen har vi John också. John, du fick inte säga hej innan. Jo, jag klämde in ett hej där. Så. Ja, du, men det hörde du inte. Nej, jag gjorde väl inte. Jo då, med mig är det som vanligt. Ja. Jag hänger med här och kommer väl också ställa lite frågor sen allt eftersom. Vi kommer att suga ett massa spännande information från Linda här nu. Vad tänkte, vilken enda ska vi börja? John, ska vi kika lite på det här med, ja men har du något? Ja, nej, men alltså, jag är lite nyfiken, för framförallt som vi sa, det är ett stort projekt och det är många inblandade. Alltså, hur många inblandade är det i det här projektet om man räknar personer i projektgruppen eller hur man delar upp det? Det är lite speciellt riggat. Vi jobbar ju agilt och egentligen så började vi sätta upp projektet enligt Scrum, men vi har gått över mer till Kanban modell nu på senare tid. Men sådana projekt ska ju vara ganska stabila när det gäller vilka som ska ingå i en projektgrupp och sådär. Men vi fick utmaningen att kompetensutveckla alla på IT-avdelningen på Linnéuniversitetet, alla utvecklare. Så därför har vi haft 6-7 utvecklare som har gått in och ut ur projektet under tiden. Samtidigt som vi har 1,4 tjänstutvecklare som har liksom varit med hela tiden då, men inte samma person. Sen har vi kört samma person ett tag nu för att det blir svårt med kontinuiteten att byta utvecklare. Så den problematiken har vi haft och därför så har vi varit, kanske det är någon 18-19 personer som har varit inne i projektet och sen gått in och ut. Så, för även Det som händer under ett år så här är ju också att kollegor slutar. Och så. Ja. Så att, även från verksamhetens sida och från kommunikationsavdelningen så har vi haft 2 personer som har slutat under året och blivit ersatta. Mm. Och det är ju alltid någonting sånt här som studenterna tar ju alltid upp det som risker i sina projekt också, när de just att någon ska falla bort och sjukdom och det händer. och i ett sånt här projekt jag tänker mig att det blir väldigt tufft just när någon med specialkunskap liksom försvinner mitt i. Precis, vi hade en sök- och optimeringsexpert till exempel som då lämnade efter ett halvår och det blir ett rejält tapp. Och går nästan inte att ersätta heller, utan det blir... Ja, en annan lösning helt enkelt. Oftast blir det liksom någonting nytt och kanske att det är ett annat, lite annat fokus på nästa kompetens som kommer in. Och det får man ta liksom. Mm. Mm. Du sa då, ni bytte projektmodell mitt under alltihopa. Varför gjorde ni det och vad innebar det för projektet? Ja, vi har jobbat med sprinter egentligen nästan ända fram till lansering. Men sen när vi började med att jobba väldigt mycket med buggar, då fungerade Kanban mycket bättre. Så innan så planerade vi upp vad vi skulle göra och hade liksom hela den här planen. Men sen när buggarna kom in, då behövde det liksom rassla igenom snabbare. Och då är det oftast att man inte behöver förbereda lika mycket, för man vet ju redan vad det är som borde göras. Och då har vi gått över till Kanban istället. Och nu har vi fortsatt med det, men det är ju för att vi fortfarande håller på med väldigt mycket buggrättning.
Ja, för det här projektet tar väl knappast slut egentligen, va? Alltså, visst, ni har lanserat nu, men jag antar att det här kommer fortsätta ganska länge. Ja, fram till sommaren så är det ju med samma resurser som nu. Och sen går vi går in i förvaltning. Och det kan man göra egentligen när som nu. Det här är ett projekt i förvaltning. Och då när vi kör förvaltning sen så kommer vi ha lite mindre tid, men fler utvecklare när vi väl har tid. Så utvecklingen kommer ju fortsätta i det oändliga, ska jag säga. Det Precis. stannar ju inte. Om man tittar på Kanban gentemot Scrum här, vad är den stora skillnaden? För oss, alltså nu, ja, det här är ju sådana, det är lite teori och vetenskap i de här modellerna, men så det som påverkar oss mest, det är ju att vi jobbar väldigt lite utvecklingsstories i taget nu i Kanban. Innan planerade vi upp kanske en 18-19 user stories. Vi hade liksom, ja, det rullade igenom ganska mycket då på ett par veckor. Och nu så istället så är det ett par buggar som ligger och väntar i akuta buggar. Och så då tar vi bara dem, gör färdigt och sen ut dessutom i produktionsmiljön. Så att vi är jättesnabba just nu ut med nytt. Härligt. Hur långa iterationer eller sprintar körde ni? 2 veckor eller något sånt? Eller vad hade ni för längd? 2 veckor? 2 veckor. Och det gick enligt förvaltningssprintarna. Så att vi har gått egentligen och jobbat på samma sätt som man jobbar med hela IT-förvaltningen med utveckling. Så har vi fått jobba då parallellt med samma. Liksom. Så ni har den förvaltningsmodellen, ligger liksom Ja, som ett tak ovanför och sen så precis. nyttjar man den som... Och det är PM3 som är förvaltningsmodellen. Precis. Och det ska inte ni studenter blanda ihop med PM2. Som är Som något är helt annat. någon helt annan sak som ni jobbade med i förra kursen. I alla fall de som läste JavaScript-kursen. Precis. Du sa där att ni hittar buggar och sånt där, och då kommer man ju in på det här med testning av saker kontinuerligt under hela projektet. Hur har liksom den processen gått? Har ni haft manuella tester eller automatisk testning, eller hur ser den delen ut? Det är både och man bygger automatiska tester lite hela tiden och sen så funkar de inte längre och så får man bygga om. Och när man har ganska lite resurser så blir en sån här sak ganska, den blir lidande för att man hinner liksom inte riktigt med att reparera de automatiska testerna i och med att utvecklingen sker. Så vi tar ju lite mer större tag när det gäller det här med automatiska tester. Ja, men nu funkar det inte så mycket, ja, då kör vi och så tar vi nu rättar vi dem liksom. Men man klarar sig absolut inte på dem, utan vi har ju en testledare. Och hon har jobbat i projektet ganska lite från början, men sen har hon fått öka sin tid. Så hon är väldigt inne i projektet nu då. Väldigt viktig person, ska jag säga. En sån som jag litar på och måste lita på för att kunna godkänna det som görs. Jag har liksom sista ordet ut på sajten. Och ibland så får vi ju till och med att vi får ju ta risker också för att ibland får vi ju släppa ut saker som inte är helt testade, men det är för att man får väga för- och nackdelar. Är det viktigare att vi får ut det här och detta och söket blir rättat, men att det eventuellt händer någonting med alla H1 och H2 eller någonting på sajten? Ja, men okej, söket är viktigare och sen så blir det då beslut om ut. Just i det här projektet också, kanske när studenter jobbar mot kunder, de här studenterna nu som läser den här kursen i årskurs 1, i årskurs 2 kommer de att jobba mot en skarp kund. Men då har man ju ofta en väldigt definierad kund. Man har kanske en kontaktperson på ett företag åt vilken man jobbar. Men i ditt fall, din kund har väl nästan blivit någon sorts, alltså, alltså du har väldigt många kunder som kommer in med krav från alla. Och ni har ju varit ganska tydliga med att ta in krav också från överallt ifrån, från informatörer, från oss lärare, från överallt ifrån. Hur har du varit att jobba på det sättet? För det känns som det regnar in kommentarer, antar jag.
Ja, det gör det. Men hela grunden är ju en förstudie där vi har pratat med målgrupperna. Och målgrupperna är ju egentligen inte sådana om det du nämner, utan målgrupperna är presumtiva studenter, alltså framtida studenter för universitetet, studenter som går här som nummer två, och sen forskare vid andra lärosäten som nummer tre. Och sen har vi lite så här press och så. Men de här målgrupperna, det de har sagt och så, det väger ju över mycket av det vi själva tycker eller så. Så att vi har ju byggt upp ett koncept runt vad målgrupperna tycker och sen så försöker vi prioritera bland dem när det gäller utvecklingen. Sen vet vi ju att till exempel lärare sitter på väldigt mycket kunskap eftersom man träffar de här målgrupperna hela tiden. Framförallt studenterna. Så därför så, vi lyssnar ju på typ alla. Liksom, vi tar ju in precis allt. Men sen får vi väga det för och emot. Vi liksom jobbar för den stora massan också. Och då kan ju ett enskilt för önskemål som gynnar fyra personer verkligen, det kan drunkna i det här. Och det måste man ju försöka förklara på ett bra sätt ut. Sen så kan det ju vara så att den idén som kommer från de här fyra personerna faktiskt gynnar en väldigt stor grupp. Och då är det ju helt plötsligt jätteirrelevant att ta med. Så att bara det jackar in i konceptet också, så att inte vi så här börjar och göra speciallösningar och ja, kliddar in oss liksom i kod. Så ja, jackar in i konceptet så är vi positiva och sen så försöker vi tillgodose behovet. Och de här typerna av krav och så där, du sa, det har ni dels gjort som en förstudie och samlat in krav på det viset, men det har även under projektets gång att man får ta de här besluten, att det kommer in nya krav Ja. under projektets gång också. Ja, absolut. För att, och det är det att idéer mognar och sådär. Skulle vi gjort det vi hade tänkt från början så hade det inte varit lika bra liksom. Men däremot så har vi ju ett så här grundkoncept som känns väldigt, väldigt bra uttänkt och så. Så bygger vi bara vidare på det så funkar det bra. Men sen, det är också svårt när man har ett koncept som är annorlunda mot förra webben. Så det är svårt att förklara ut. Så mycket av det som händer nu när man har lanserat och alla kollegor och så börjar titta på sajten, då blir det ju en omgång till där man måste förklara varför har vi gjort som vi har gjort? Varför har vi tänkt så här? Och det är ju ganska, alltså, också om man tittar på lanseringen, alltså, och jag har ju vetat till exempel att beta eller nu SE har funnits. Den har funnits under ganska lång tid så att man har kunnat vara inne och testa. Men det, på något sätt så hamnar man ändå i en situation där det är först när den lanseras skarpt som man börjar titta på de här sakerna som jag kanske faktiskt borde ha tittat på ganska långt innan. Så att jag antar att det bara kommer en hel våg av kommentarer liksom just under lanseringen trots att man ändå haft ganska lång tid på sig. Så är det. Precis. Det är liksom skarpt, men vi funkar nog så, människor. Så Jag tror det att vi har haft en beredskap och en plan för det. Och sen tycker jag det är liksom, min roll har varit väldigt mycket att besvara alla de här frågorna och inte låta frågor ligga öppna obesvarade, utan att man hela tiden går in och förklarar och tar chansen då att, även om det är en ganska kritisk kommentar som har kommit in, så tar man chansen att berätta någonting runt konceptet och det, fördelarna också med det. Så även om man har förståelse för att ja, det här har vi inte hunnit med och så, men det är på gång och så här har vi tänkt och vi har faktiskt tänkt längre nu än vad vi hade gjort på förra sajten och sådär. Ja, kul. Om man tittar på de här, för jag vet att det har varit ganska trevligt för att era leverans eller demos som ni har ni haft dem varannan vecka också Ja. vid varje sprint så att säga? Ja, precis. Förutom precis innan lansering, för då var det ju en testperiod på en månad och då hade vi inte några demo. Nej, för det har ju varit ganska kul för de har ju varit online så att man har kunnat följa med på de här demorna och så där. Och jag tror till och med förra året, John, så la vi väl upp, tror jag, ett sånt här som liksom ett exempel på hur det kan gå till under ett sånt här möte. Och jag vet inte om de finns kvar fortfarande, Linda, som de här studenterna Jo, som läser nu kan gå in och kika. och jag tycker nog att de i början kanske var bättre, för att sen så tog vi in
För då gick vi igenom hela så här godkännandeprocessen och så. Sen lyfte vi bort det från demorna. Jaha, så att ni för som det funkar innan då godkänner ni förra sprinten och vad som skulle ha gjorts där och vad som har levererats och vad som eventuellt inte har hunnits med och sen tittade ni framåt på kommande sprint då. Ja, men så har vi inte gjort det i slutet, utan Nej. då rationaliserade vi bort den här delen med att jag ska sitta och godkänna på själva demon. Så, men det har nog med metoden också att göra. Vi jobbar ju med så här, en backlog där jag hellre egentligen godkänner allting innan demon Ah. faktiskt. Och så att de visar godkända saker. Och då har man liksom, då föll det bort från demon. Just det. Men det får inte för ni studenter som ni får, ni ska typ få godkänt på de här mötena för ni ska också redovisa förra sprinten innan Ja, precis. på varje vecka så att ni inte tänker på det. Men det är ju en intressant tanke. Nu vet John? jag vet inte om du har jobbat med andra projekt naturligtvis andra gånger och sådär. Alltså, känner du igen den här processen även i tidigare projekt att man har identifierat samma typer av problem eller något sådär? Eller är det något speciellt som har varit i det här projektet som har varit en speciell svårighet eller någonting sånt? Min utmaning har varit att vi har bytt utvecklare hela tiden. Vi har inte i samma utsträckning så har vi inte jobbat med det innan. Och det är någonting du egentligen inte skulle vilja kanske, utan att man har en mer kontinuerlig. Det är både bra och dåligt. För att nu har vi ju många utvecklare som kan jobba i Episerver. Och de känner sig bekväma och det är bara att köra på. Så det är ju det positiva ur det. Men det är väldigt jobbigt i själva projektet. Estimatet egentligen för ett sånt här projekt går ju upp rejält. Bara egentligen vid något byte av en utvecklare så går det upp ordentligt. Och nu har vi haft så många byten. Och det jag har känt som ett problem när man gör så också, det är att i en projektgrupp så ska man ju vara delat ansvariga för det vi gör. Men om någon går ut och in och så kan man ju på något sätt inte lägga ett stort ansvar. För att vi är ju inne och bygger vidare på den koden sen. Och då kan man kanske inte säga att ja, men du var ju ansvarig för grunden. Sen har vi byggt det andra och sen, ja. Och då blir det mycket av ansvaret, det faller på projektledaren istället. Så det har jag känt är ett speciellt för det här projektet, att ökat ansvar i min roll då. Och att det är lite oroande. Liksom i sig. Ja. Ja, vi är glada att du har varit med under hela projektet för då Ja. tänkte jag att det hade varit lite jobbigt om du hade Ja. flyttat på dig under projektets gång. Så det Ja. är ju perfekt. Om man tittar på, för jag menar, de här studenterna nu som läser den här kursen, de har precis börjat sin utvecklarkarriär egentligen. De har läst 2 terminer snart då. Men målet är ju att bli utvecklare och kanske inte riktigt ett gäng webbutvecklare, men utvecklare i allmänhet. Och man kommer ju att, det här är ju vardagen man kommer att möta. Man kommer ju att jobba i den här typen av projekt de allra flesta, oavsett om man egentligen jobbar på en eget företag eller man går in som konsult eller man jobbar på någon utvecklingsfirma av något slag. Vad skulle du, har du några tips och råd till de här studenterna, de här utvecklarna? Eller vad känner du att är bra kvalifikationer för de utvecklare som du har haft i ditt team och sådär. Har du någonting kring det? Ja, dels är det ju förståelsen av verksamheten eller målgrupperna, att man engagerar sig ganska mycket i konceptet och det jobbar vi mycket med. Så det är därför också man startar nästan om projektet när det kommer in en ny person. Så gäller det att liksom, ja, men nu ska du med på det här tåget och då så måste du lära dig, liksom, lära känna konceptet och tänka som vi andra gör i de här frågorna. Så det är ju viktigt att liksom, ja, ha ett användarperspektiv som utvecklare. Det uppskattar jag jättemycket. Och det är någonting, det kan jag säga, det är någonting jag tycker man hör när man pratar med företag också. Att just det här, att kunna sätta sig in i den domän man arbetar med och även mycket, alltså det blir mycket kundkontakt även för utvecklare. Och det kanske man inte tänker på, man tänker, ja men jag tycker om att koda, jag vill sitta liksom. Men det blir ju väldigt mycket.
Mycket kundklockor. Sen tycker jag nog att man inte ska sträva efter att alla ska vara lika på något sätt, utan att det är så himla bra, för ofta så är det en blandning mellan de som tycker att kvalitet på kod är väldigt viktig, medan en annan tycker att vi måste liksom leverera ganska omgående och sådär. Och har man då lite olika perspektiv i gruppen, då blir ju det mycket bättre än om alla skulle sitta och tycka att ja, men vi kan inte släppa kod förrän vi är helt säkra. Ja, då blir det ju aldrig släppt Nej, någonting. det är Det ju känner man igen. jättevanligt. Ja, precis, det känner man igen. Att man fastnar liksom i, man vill aldrig, det blir aldrig bra nog, tycker man. Nej, Nej, precis. men där hjälper ju vi också till. Där är jag som projektledare, jag liksom timeboxar ju då. För om jag ser att den här saken, nu börjar den att ta väldigt lång tid. Men då får man de här timmarna på sig och hitta en lösning. Sen får vi diskutera väg och sen så bestämmer vi väg och sen så gör man kanske inte det bästa förslaget, utan man gör en medelväg. Precis. Men där får man passa sig lite så att inte det inte blir för många medelvägar och för att man drar ner för mycket på kvalitet. För då hamnar man som sajten, alltså förra sajten som vi hade, som hade jättedålig prestanda. Det var ju en av Ja, anledningarna. det var nästan livsuppehållande åtgärder på slutet, förstår Ja, jag. Alltså. precis. Det var ju ett under liksom att den i alla fall har hållit så bra. Men Ja. vi har liksom inte kunnat åtgärda de fel för att man har byggt på fel. Och det är egentligen, jag ska inte alls skylla på någon, utan det är liksom på många olika beslut och där man kanske från kommunikationsavdelningens håll bland annat vill få ut saker snabbt, och då tar man de här riskerna att ja, okej, det blir inte så bra byggt. Liksom. Det blir inget mellanlager, det blir inget skydd för sajten, utan vi bara kör på. Och då har man tagit den risken, sen tar man den i många frågor, då till slut blir det för mycket. Ja, men det är klart. Och sen samtidigt, om man bara skulle liksom titta från utvecklarnas sida, så skulle man ju kanske aldrig ens få ut något, för man skulle fokusera så mycket på att kanske bygga API och bygga liksom den här perfekta arkitekturen också. Och det är väl någonting vi har märkt att man kanske fastnar i ibland. Och i den här kursen så kommer vi att trycka ganska mycket på att försöka leverera någonting i en driftsmiljö också, så fort det bara går. Alltså, om det är så i Hello World, så ja, men det levererar någonstans så att man får upp hela kedjan. Ja, jag vet inte hur ni har tänkt kring just leverans, men ni har ju varit ganska tidiga ute där. Ja, men jag tror att det där är ett problem som man kanske har under utbildning för att man är noggrannare och så. Ute i verkligheten så kommer det inte vara så, utan där är det sånt krav på leverans så att man måste anpassa sig och då kommer man göra det. Så att jag ser egentligen inte de utvecklarna som sitter och pillar i det oändliga, utan man har ändrat sig. Om man nu var som från början så har man ändå liksom förändrat sitt sätt. Så. Ja, jätteintressant att höra. Ja, men det måste ju vara spännande att få jobba med den här typen av ganska, alltså det är ju ett rätt stort projekt. Det här är det roligaste man kan göra, faktiskt. Även om det liksom är lite, det är väldigt stormigt också, för att man får in mycket. Men vi får också mycket positivt. Men man får ju såklart in mest negativt, för det är det som folk vill att man ska göra någonting åt, det som syns liksom. Men man kan inte ha roligare jobb. Sen har ju jag, liksom, för ni pratade lite om min roll innan, jag är ju mer från verksamhetens perspektiv. Jag är inte en teknisk utvecklare, Nej. utan det ska man ju också ha i projekt. Det har jag ju saknat i den här projektmodellen vi har haft, en Scrum Master. Men om jag, men för, så mitt driv i hela arbetet är ju att titta på vad användarna behöver, det perspektivet. Och hålla i det hela tiden. Har ni haft några, alltså om man tittar på vilka utbildningar vi har, så har vi utvecklarna, de hittar ju nog sin roll i en sånt här projekt ganska så fort. Har ni haft interaktionsdesigner och så här också involverat i projektet? Ja, dels har vi haft interaktionsdesignstudenter. Jaha, till och De med var det. med i förstudien, två grupper då, med ungefär fem studenter i varje grupp.
som hade 10 veckor på sig att ta fram koncept tillsammans med oss. Så att vi gjorde egentligen 3 koncept parallellt. Så interaktionsdesigner på distansutbildning, på campusutbildning och sen vi själva. Så var för sig, vi fick samma underlag, de här förstudierapporterna som man kunde analysera med frågor och svar från studenter och intervjuer och sådär. Samma underlag, men sen så blev det ju 3 resultat. Och sen så har vi ju egentligen bakat ihop dem och pratat oss samman. Och sen så tog vi med en av de här studenterna i projektet för att sätta upp struktur för sajten. Och han var med liksom i hela bygget av navigation och sådana här saker. Sen har vi ju haft konsulthjälp när det gäller interaktionsdesign, för att vi har inte den kompetensen hos oss. Men då har vi haft det på timmar, fast det har funkat ganska bra ändå. Men det är just så. Det är bara för att hade man alla pengar i världen så kan man ju liksom ha med en interaktionsdesigner i projektet, och det är ju absolut värt det. Men vid detta projektet så hade vi inte så mycket pengar. Så det är statlig verksamhet, vi ska hushålla med våra resurser. Och ja, då har vi gjort den bedömningen att då får vi ha liksom regelbunden kontakt med interaktionsdesigners. Men de var med i konceptutveckling också som hjälp. Så egentligen hela vägen har vi haft hjälp. Så det går inte att bara liksom visa skisser och som säger något om det här. Det är inte så att man jobbar riktigt med en interaktionsdesigner, utan de måste vara väl medvetna om hela konceptet och vara med och hjälpa till och ta fram det gärna. Ja, men det kan ju tänka mig att det kan ändå vara lättare att komma in som en utvecklare, till exempel om man ska jobba med vissa backend-grejer, så kanske man kan ändå sätta sig in i det hyfsat fort. Men som interaktionsdesigner kan jag tänka mig att man måste ha en bredare bild. Hur har vi ska inte gå in speciellt mycket tekniskt på sajten och sådär, men jag antar, alltså Mobile First har varit, känns det som ett ganska ledande koncept kring det här, eller hur har ni resonerat där? Men det har legat i de bärande idéerna liksom för sajten. Och det är liksom på något sätt självklart att den ska vara responsiv, mobile first. Men sen har mycket är då rakt på utbildning, forskning, att det inte ska vara så krångligt som det har varit innan. Vi har liksom en sajt som har levt i en 5-6 år, den har liksom växt och blivit väldigt hierarkiskt uppbyggd och sådär. Vi ville bort från det, massa landningssidor hade vi. Ja, nej, mer rakt på liksom. Och att lyfta upp utbildningarna och forskargrupper och forskningsprojekt och sådär. Så vi får ju se hur det här faller ut. Men det har funkat bra liksom när vi tog fram konceptet och när vi har pratat med verksamheten. Och de reaktioner vi har fått nu från studenter är också positiva. För att man har inte flera ingångar att gå till, utan nu är det en ingång till exempel. Har du någon statistik på vad besökare mobilt versus desktop ungefär har sett ut? För att jag antar nästan att mobil är lite större än desktop idag, va? Nej, men det är det inte. Men det Nej, har ju så hela där. tiden ökat på sajten. Så att om för ett par år sedan så var det kanske 7% eller någonting. Och nu är det 17% senaste tittare. Jaha, det är inte mer än sån då. Nej, det Nej. är det inte. Så visst, det gör vi liksom som en slags, ja, men det är väl kanske ett risktagande att köra mobile first. Men vi tänker att ja, men vi ger det ett år till. Liksom. Det måste funka bäst på mobil liksom. Och tänker vi mycket design mobil, då har vi det igen sen, för det är lättare att designa på desktop. Absolut. Så därför så har vi behövt, liksom, därför har grafikerna haft den approachen. Liksom. Först skissa mobil, sen har inte det alltid blivit så. Man måste vara flexibel liksom, men som mål först mobil. Det sitter säkert några tekniknördar också och undrar lite vad det är liksom i bakgrunden. Och du berättade lite, eller du nämnde innan Episerver, som är en publikationsplattform eller ett CMS egentligen som driver det här. Och det är väl .NET, det bygger på .NET-plattformen. Precis. Men sen, som du säger, så antar jag att ni har fått skriva en hel del integrationer mot allt ifrån LNUS-studentdelarna och LADOK och allt vad det kan tänkas vara för att få det här att lira. Precis. Kursinfo, vi har ju personalinformation och vi har forskningsdatabas, vi har ju lediga jobb, integration, ja, vi har
vi har lite sånt. Och det är lite kvar också. Så vi har inte gjort alla integrationer, för de är jättetunga att göra. Så att, men då har vi ändå hittat en annan liksom lösning. Så det är inte så att saker och ting har... Det mesta finns kvar på sajten, förutom lokal och hus och byggnader och så här föreläsningssalar. Det har vi inte just nu. Men det är någonting som vi faktiskt jobbar på. Så om några veckor tror jag att det är uppe. Men det finns, visst finns det en app också? Eller nu appen? Ja, precis. Finns, och där finns väl, det kan ju vara tips för er som, alltså de studenter som är runt lite och far, då kan ju den appen vara bra. Precis, vi leder dem till appen nu. Men då tycker ju folk, ja men man kan inte förutsätta att alla har app. Nej, det kan man inte. Men det kommer i alla fall, ja. Även på webben så småningom. Mm. Ja. Bra, John har du, eller har Linda, har du något? Du vill säga, eller John, hade du något med? Nej, det var väl, vi var väl inne lite på hur arbetet går vidare liksom. Nu kommer ni i förvaltning, säger du. Det finns lite test eller buggar och beta av sådär, men som sagt, som jag förstår så är projektet fortfarande levande och kommer utvecklas vidare så att säga under en tid. Ja, alltså vi har ju verkligen inte gjort allt. Mm. Man skulle kunna visa liksom, lite ur backloggen, men vi har ju gjort en del då. Så att det måste fortsätta. Och det är liksom tanken med det också. Vi är inte alls uppe i samma nivå som förra sajten. Mm. Men man har kommit en bit. Liksom. Mm. Så nu är det, och det är meningen att vi ska fortsätta utveckla, inte i stötvis utan liksom kontinuerligt. Men också då hela tiden i dialog med de som använder sajten och statistik och så som vi kan luta oss mot. Nu när du sa det så kom jag på en jag vill fråga. Det här med du nämnde backloggen där och studenterna nu som läser, nu är de i fasen att de har börjat med dokumentationen och sådär. Hur har ni hanterat, har ni haft något verktyg för att hantera backlog och sprinta och så här, eller hur har ni jobbat med det rent dokumentationsmässigt så att säga? Ja, vi har något som heter Team Foundation Services eller något sånt där, TFS. Och det funkar jättebra. Man använder det också i förvaltningen. Men så då har vi ett bräde och vi har en backlog. Och sen så tar vi väldigt många kolumner där vi liksom drar våra stories från test till test okej eller test inte okej och godkänt. Och den är hela vägen. Mm. Och sen så får den ju automatisk statistik hela tiden. Så att då ser vi ju hur det har gått i sprintar och sådär. Mm. Så den är jättebra. Mm. Så att ha ett sånt verktyg. Grymt. Nej, vi har fått många svar tycker jag på. Det är intressant att höra hur, och förhoppningsvis så känner väl studenterna igen lite av det vi har pratat om, liksom vissa begrepp och sådär, och kan koppla det till vad man håller på nu med i kursen lite grann. I den här kursen, så jag ska säga det också, Linda, du vet ju inte riktigt vilken kurs det är, men i den här kursen så jobbar man också, alltså man jobbar i individuella projekt, så att man jobbar inte i grupp här ännu, utan man gör sin egen projekt då, så att man är sin liksom, man är med sin både sin projektledare och allting på en och samma gång här, men i årskurs två sen så kommer man ju att jobba med kundprojekt med projektledare och i lite större grupper då. Det jag vet är ju att utvecklarna som är med i sådana här projekt tycker att det är väldigt, väldigt kul att vara med. Så att jag, när man kommer ut och hamnar i det här, så det är jätteroligt att jobba på det här viset. Liksom koncentrerat med någon uppgift och sen så med ett driv och liksom man blir tajta i gänget och ja. Man vet, man förstår att man behöver alla de här olika delarna. Vi kan inte klara oss med bara ett par utvecklare och så fixar vi det sig. Liksom. För att det ska bli bra så är det den här sammansättningen av kompetenser och personligheter och sådär. Så det är väldigt kul. Skoj. Kul att höra. Jättetack för att du kom hit, Linda. Tack idag så mycket. Och tog dig tid. Kul att vara med. Kul. Vi nöjer oss så för idag, tror jag, John, va? Och så säger vi på återseende nästa vecka. Hej, hej! Ja, lycka till! Hej!